samband med en filminspelning om Harta, mångsysslaren från Hallsberg, berättade Ove när han tog sin bil och åkte till körskolan för att övningsköra. Nej, det var så här att jag var ju väldigt motorintresserad. Tekniskt intresserad har jag alltid varit sedan jag var barn. Och då lyckades jag komma över en bil som jag köpte på torget i Kumla utav en kar som kom dit och visade upp den där bilen. Det var en Opel Kapitän, förkrigsbil från 1939. Och det var snö på bilen så jag såg inte så himla väl. Det visade sig sen att den var ju rätt så skadad i och för sig, men den gick att köra med. Och han säger till mig då när vi skildes. Ja, till att börja med gick vi in på banken och jag var 17 år och fick skriva på en växel som jag fick sedan betala månadsvis på. Hur jag kunde få göra det här utan att pappa och mamma var med, det förstår inte jag. Men de lånade ut pengar så han fick betalt och jag fick skriva på en sån här växel. Så säger han, har du kört bil förut då? Ja, det hade jag gjort. Det hade jag ju aldrig gjort. Jag hade provat på en truck på järnvägen att köra lite fram och tillbaka på plattformen. Så jag satte mig och hoppade iväg och körde iväg. Det var vinterväglag. Och så där kommer mellan Kumla och Hallsberg. Då är det, vad heter den här backen? Stenebacken. Nej, det är det här. Mellan den här lilla vägen från Hallsberg upp. Det är en krokig väg upp. Så här, och ligger några hus. Riksvägen. Och när jag kommer där och ska upp för den där backen smalt, då står det långtradare som inte kom upp där. Och det står gubbar och stoppar. Och jag hade sån jävla tur så att precis när jag kommer fram där, då vinkar de fram mig. Så jag behövde aldrig stanna för jag hade aldrig kunnat komma igång igen. Hur gammal var du då? Jag var 17, skulle väl bli 18 så småningom. Det innebär att då hade du inget. Nej, jag hade inget körkort. Men jag kommer hem, pappa och tyckte det var jättebra. Så vi åkte upp och fiskade och det var då jag körde i diket här. Men sen skulle jag ju ta körkort. Jag hade motorkörkort först. Så. Och då var det en körskola, jag tror det var från Kumla, men de hade sina bilar. Och splitter ny Chevrolet fick jag övningsköra med in i Örebro. Men då körde jag min bil in till Örebro södra först och så parkerade jag där och klev över i den övningsbilen och så körde vi den där då. Men en dag då fick jag ju motorstopp i Adolfsberg. Det ligger hit om Örebro. Och jag vet inte hur jag tog mig in till Örebro. Jag kom ju nästan en timme för sent. Och så säger jag har fått fel på min bil. Så jag tror motorn har skurit eller någonting, sa jag då. Så det har den inte gjort. Hoppa in, sa de i skevan. Så körde de ut mig, och bägge två, både chefen för skolan och han som skulle övningsköra. Titta i min bil, det är ju bara bensinstopp, sa de till mig då. Sätta in och styr så ska vi skjuta in det till macken. Så de puffar på med den där Chevroleten på mig. Jag fick sitta och köra. Så vi kom in till bensinmacken så jag kunde fylla på bensin. Sen åkte vi in till Bro Södra. Då fick jag fortsätta mina övningskörningar. Det var ingen med det. Så gick det till på den tiden.